väl ingen nesa? En nesa är inte bara två punkter. Vänta, ska jag visa? Nej, låt bli det. Jag, ska visa. Tyst nu, nu ska pappa hålla föredrag. Fältmarskalken, generalguvernören, arkitekten, tecknaren och gravören Erik Dahlberg har främst gått till eftervärlden som skapare av Svesia Antiqua et Hodierna. Den stora vyn över Stockholm från Kungsholmen hade Dahlberg färdig i teckning 1665. Centralt domineras bilden av slottet Tre Kronor och Storkyrkan. Närmare vattnet ligger Riddarhuset som var under uppförande. Och till höger det Wrangelska palatset där nu Svea hovrätt har sina lokaler. Den här serigrafiska planschen har nu blivit medlem i vår familj. Tycker ni om den? Ja. Den är ju väldigt intressant. Inte visste jag att du kunde så mycket om konst. Ja, när man läser så mycket som jag gör så kan man ju inte undgå att snappa upp lite fakta här och där. Ja, nog läser en bra massa. Men här står ju allting. Ja, du är ju alltid riktigt fuskis, pappa. Ja, var ska vi hänga någonstans? Ja, den är så lugn och neutral. Den passar ju överallt. På alla väggar. Ja, men vilken? Ja, den tycker jag. Den där tycker jag. Den eller den där. Ja, det är vad jag gillar i den här familjen, att vi alltid har samma uppfattning. Så för husfridens skull föreslår jag den där väggen. Kan jag nu få ett enigt förslag om vad för sorts ram tavlan ska ha? Jag tror jag skulle vilja ha en mörk ram. Nej, mamma, guld! Jag tycker vi ska ha en smal ram. Men rostfritt stål är mycket mer modernt, ja. Nej, jag tycker vi tar en glasskiva utan ram. Det är det enklaste och billigaste. Den här kan ni också köpa. Ni får den för ett specialpris av 95 kronor inklusive frakt och moms. Fyll bara i den här kupongen i Sågni så kommer den till er mot postförskott.